Välkommen Conny Andersson till YTV. Tack så mycket Henning. Jättetrevligt. Mm. Vi är ute på din fina 1700-talsgård. Mm. Utanför Sigtuna. Mm. Och vi har träffats via Ulf Bittner. Ja. En ljus själ som försöker förbättra situationen i Sverige, framförallt på medicinfronten. Mm. Och han gjorde en intervju med dig. Och några veckor, två, tre veckor tillbaka. Ja. Och där var det andra tyngdpunkter, tvångsomhändertagande av barn och sådana hemska saker. Som vi också ska komma in på i en annan intervju. Mm. Men du, eller ni nämnde i ett förbigående Lisa Holm-fallet. Ja, just det. Och då hojtar jag ju till, för alla minns ju Lisa Holm. Mm. Och det här fruktansvärda mordet. Ja. Det har grävt sig djupt in i den svenska folksjälen. Mm. Och jag har aldrig följt upp det där så noga. Jag minns bara att mitt första intryck, min första tanke var, för de skrev i de vanliga gammelmedia, typ Expressen, Aftonbladet, pappan till Lisa Holm var en militära underrättelsetjänsten. Just det. Till och med i den här kärngruppen som gör de alla viktigaste och farligaste uppdragen. Mm. Och då tänkte jag, vad konstigt. Mm. Att hon är dotter till en son och sånt här händer, det kan inte vara en slump, du måste hänga ihop med pappan på något sätt. Mm. Men sen har jag inte följt upp det där, och nu kom du och sa att du har haft djup insyn i det hela. Mm. Och har delvis en helt annan uppfattning, och därför är jag väldigt tacksam för ditt mod också. Mm. Att du ställer upp för den här intervjun, och vi är jättenyfikna att lyssna på din story, vad du vet och hur du har kommit in i Lisa Holm-fallet. Du kanske kan börja med kort en sammanfattning när det var och så vidare. Mm. Ja, mordet på Lisa, det skedde ju sommaren 2015. Lisa sommarjobbade ju på ett café i Blomberg i Västergötland, Kinnekulle. Och det här var då den 7 juni. Alltså det är snart 4 år sedan, vi har nu den 27 april 2019. Ja, precis. Och det var första gången hon åkte till sitt sommarjobb. Hon har aldrig fått skjuts av sina föräldrar. Varför det? Ja, det är intressant. Hon var ganska hårt hållen. Hon var väldigt ompysslad, och pappan var väldigt noga med att ta hand om henne. Hon fick inte ha bland annat Facebook och sociala medier och sånt där. Och så det här var första gången hon åkte till sitt sommarjobb. Då. Var han orolig för att det skulle kunna hända henne någonting? Jag tror det. Det såg jag tolkade, att han var orolig. Och när han åkte också till hennes café flera gånger när hon jobbade där också. Och höll kontakt med henne. Så han var en väldigt beskyddande pappa. Så den här kvällen då, den 7 juni 2015, så stänger caféet klockan 18. Och då ska hon då för första gången åka hem själv med sin moped. Och hon har då en karta som hon har då fått av sin pappa. De har alltså förtränat innan. De har åkt med hans bil och visat och kört exakt vilken väg hon ska köra till kaféet och exakt hem då. Så han vet exakt vilken väg hon ska åka om det händer någonting då. Också ett tecken att han var orolig för henne. Mm, det, och så gör man också militärt, att man har alltid förberett sig. Om plan A inte fungerar, så vet man var plan B finns någonstans. Så man vet rutterna, man har vissa återsamlingsplatser och så. Så det var en väldigt, väldigt stor försiktighetsåtgärd av pappan där. Men Lisa kom aldrig hem den kvällen, den 7 juni 2015. Utan hon var borta i flera dagar. Och det var först på fredagen sen som man hittade henne i en arbetsbod 3 kilometer därifrån, fortfarande på det här godsets område då. Där hittade man henne död då. Och hur kom du in i bilden?
Och det var så att jag har varit polis i 20 år. Och under den tiden så hade jag en ambition att utveckla min förmåga till mer än att vara polis. Jag kallade mig själv för snut. Det vill säga en yrkesman som med heder och stolthet följer hjärtat och rättvisa. Man jobbar för sanningen. Och under de här åren har jag jobbat med mina sinnen och fördjupat också min förmåga att se sanning och små detaljer. Och när det här hände så kände jag instinktivt på söndag kväll, måndag morgon att nyhetsrapporteringen från det här försvinnandet, det var någonting som inte stämde. Du kände det? Jag kände det, ja. Och under de här åren som polis då utvecklade någonting som jag och mina kollegor kallar för snutkänsla. Det är magkänsla. Intuition. Jajamän. Och vi hade aldrig fel på det. Och vi hade ett uttryck som var att känns det fel, är det tjänstefel att inte lyssna på detta. Det är bra sagt. Ja. Så det var väldigt, väldigt kraftfull och tydlig metodik att jobba med kroppen, sinnena, för att gräva vidare och inte nöja sig med det. Så när rapporteringen om Lisa Holm, att hon var borta på kvällen på söndagen där den 7 juni, då gick min känsla igång. Mm. Och kände att det här är inte bara ett vanligt försvinnande, jag bara kände det starkt. Och hela min kropp varnade för att det var någonting mycket större än en försvunnen flicka. Mm. Och jag har ju varit med om många sådana här ärenden och att utredd som polis då. Mm. Så det är ju inget konstigt för mig. Men det var någonting som var starkt. På måndagen sen så hittar man ju en handske. Hennes handske hittar man då inne i en lada som ligger mitt emot det här kaféet. Mm. En stor lada då som man höll på att bygga om. Mm. Och det var ju det första tecknet från Lisa då, hennes handske som låg inne i ladan. Och det här var lite märkligt, för under kvällen då hade pappan och en polishundförare med hund sökt igenom ladan för att leta efter Lisa. Och då hade man inte hittat handsken. Plus att vid den här årstiden brukar man inte ha handskar. Nej, men jag tror att det var väl för att hon åkte moped, tror jag att hon hade mopedhandske. Okay. Mm. Ja. Så i och med att man hittade en handske på måndag morgon, så reagerade polisen med att det här var inte bra. Polisen har missat ett viktigt bevis från Lisa som var fortfarande försvunnen på måndagen. Så då gjorde man så att man kallade in en stor mängd poliser. Man kallade in kriminaltekniker, kriminalteknikers sökhundar, annan personal och sen under ledning av ytterkommissarien från Göteborg. Här tog man ju väldigt, väldigt, väldigt allvarligt på det här att man får inte göra en dålig utredning här. Mm. Så man sökte igenom hela ladan. Först med hundarna, sen med kriminalteknikerna och sen med vanlig yttre personal. Och sen så går yttre kommissarien själv in och studerar. För nu vill han inte misslyckas. Hittar ingenting. På tisdagen så hittar man ytterligare saker utanför ladan i riktning österut. Mm. På onsdagen hittar man ytterligare grejer i en riktning. Precis som man droppar föremål för man ska hitta någonting i den riktningen. Och på onsdag kväll så åker en kollega då till pappan förbi ladan där. Tittar in i mörkret, tänder sin mobiltelefons lampa och hittar på örhängen i ladan. Och den reaktionen från den ytterkommissar som har genomfört den här stora utredningen, då, undersökningen på ladan, det var att han skriver en promemoria. En varningspromemoria skriver han. Han skriver så här, att örhängena fanns inte på måndagen. Han vet till 100% att den inte fanns där. Så han säger att det är ditlagt i efterhand. Planterat. Och sen dyker upp flera saker. På torsdagen dyker upp ytterligare. Och de enda som hittar sakerna, det är kollegorna till pappan. För de är alltså militär? Det är bara militären som hittar. Huh. De bara hittar hela... Inte polisen? Nej. Hallå där. Exakt.
Så militärerna, och de är där för din kollegas dotter som har försvunnit, så de är jättemotiverade. De har ju säkert krigat ihop och är väldigt nära. Så de till och med övernattar på natten där och letar och letar. Och de, det är bara de som hittar. Men till och med militärerna reagerar. För att vid ett tillfälle så hittar de ett mobilskal, mobiltelefonskal, på en plats där de tidigare hade sökt, i den här linjen. Och det ligger alltså mitt på en grusväg ute på ett fält, så det går ju inte att missa. Och de larmar om det också, de säger så att det här fanns inte här igår. Själva militären tyckte det var konstigt. Ja, militären sa också att det här var konstigt. Så någon placerar ut det här i efterhand i en riktning som går då österut. Och på fredagen då så har den här, hela den här droppandet av hennes, Lisa Holms föremål, det har kommit bort till en gård som heter Martorp. Och det är där man också hittar kroppen i en övergiven gammal arbetsbod på hjul. Mm. Så det är alltså utplacerat i en lång linje bort dit då. Mm. Så när, samtidigt som man hittar henne så griper man en man på gården där. Han är snickare och har jobbat där i flera år. Väldigt omtyckt. Han är från Litauen. Han och hans fru bor och jobbar där på gården. De trivs väldigt, väldigt bra. Och hans lillebror. Och de jobbar väldigt hårt i den här perioden. För att de ska nämligen göra så att de ska åka bak till Litauen och hämta deras tonårsdotter. Yeah. För att hon ska börja i svensk skola. Och de såg en väldigt stor framtid tillsammans här nu. Så det här är alltså 2 veckor innan de ska åka till Litauen och hämta. Så det här är ju väldigt, väldigt ambitiösa. De har framtidstro och jobbar väldigt mycket på att skapa en framtid. Då. Yeah. De blir gripna. Alltså mannen, Nerius, hans fru och dotter. Bror. De blir gripna för det här direkt. Och anledningen till gripandet, det är att, som polisen på plats säger, det var en magkänsla, som de sa. Gripandet var en magkänsla. Och jag säger, det är klart att man ska jobba med magkänsla, men det måste ha en konkret anledning för att gripa också. Du kan inte bara gripa för magkänsla, utan du måste ha ett konkret bevisning. Ja. Och det gjorde man inte, utan man tog dem då. Och de blev anhållna, häktade, och de hade fullständiga restriktioner. Och då är det ju inte bara polisen som plötsligt är med, utan åklagare och domare också. Ja, exakt. Vad gick de på? Ja, det undrar jag också. Och de här och häktningen går ut på att det blir yppande förbud. Det är inte så vanligt att det blir yppande förbud. Det är väldigt, väldigt extrema tillfällen som blir det. Och advokaten i ärendet, hon får egentligen inte veta någonting i det här. Så under 5-6 månader sitter Nerius då anhållen, häktad med yppande förbud, och advokaten kan inte göra så himla mycket åt det här. Under den här tiden så släpper man då frun och bron, och de har blivit så illa behandlade så de flyr egentligen från Sverige. De har blivit så skrämda av de här lokala poliserna. Till exempel, vet du något? Ja, de hade långa, långa förhör. De gav underförståtta hot om det här. Och de försökte pressa frun emot Nerius. Och de hade använde olika skrämselmetoder. Och de var ganska hårda i sin ton och sådär. Och här, då ska man tänka på att den baltiska kulturen är ju uppfostrad i en väldigt auktoritär sovjetisk kultur. Kommunist. Som har väldigt, väldigt stor respekt. Och de här balterna har också väldigt stor respekt för svensk kultur. De ser upp till svensk kultur och har väldigt stor respekt för den. Mm. Så det här var ju en chock för dem. Så under den här tiden då som det här pågår, så förstår jag att, som jag hade känt redan från början, att det här stämmer inte. Min känsla av att det var fel bekräftades av att bevisning dyker upp i en linje som går bort till kroppen. Och du var ju inte med i polisarbetet, utan du anlitades av den här kvinnliga advokaten. Ja, det var det. Därför att du är känd för att
kunna spåra bra. Ja, det är. Och det var först var det så att jag först engagerade mig för att jag, för mig är det väldigt viktigt med sanning och att hjälpa rättvisa. För jag själv har blivit utsatt för ett justitiemord. Yeah. Så jag kände igen det här i modus operandi. I det här. Mm. Så jag sa tidigt till mina kollegor, på fredag redan sa jag, när Nerius blev gripen. Då sa jag så här, det är fel. Det är fel person jag har gripit. Och mina kollegor sitter då övertygade mig, nej, det stämmer. Och ju mer de försökte övertyga mig, ju mer blev jag misstänkt. För att det här stämmer inte alls. Och de var inte intresserade, utan snarare så blev jag alltså mer eller mindre, kanske inte hotad, men lite mobbad. Ja, lite mobbad sådär. Och lite isolerad. Och den här tiden hade jag redan slutat inom polisen då. Jag slutade inom polisen redan 2011. Mm. Så jag var där som privatperson och ville hjälpa till, ville stödja. Men i och med att polisen inte var intresserad av att lyssna på mig, så tänkte jag, vad ska jag göra med den här informationen? Då kontaktade jag advokaten och ville lämna över det här. Och advokaten då, som var helt ensam i det här ärendet, som inte fick reda av någon information, blev dessutom mobbad av tidningarna. Hon blev också hotad till livet av okända människor. Och även barnen blev hotade till livet. Så här var en ensam advokat som blev mobbad, hotad. Ja, Leif G.W. Persson mobbade henne också. Ja, han betedde sig väldigt illa också. Ja, för kallade henne för att hon var virrig och sådana saker. Och det ska jag verkligen säga, att den här advokaten Inger, hon är en väldigt, väldigt skicklig och modig och intelligent advokat. Mm. Hon har då tidigare i sin karriär 20 års erfarenhet som åklagare. Aha. Och hon var hon var en påläggskalv, så att säga, inom åklagarväsendet. Mm. Så hon var på väg rakt upp i karriären. Men hon kom till en punkt och hon kände att hon inte kunde fortsätta inom åklageriet. Det är för det är så ruttet där. Ja. Ja. Så hon valde att bli advokat. Så hon har då 20 års erfarenhet också som advokat. Så 20 år åklagare, 20 år advokat. Wow. Vad heter hon efter? Inger Rönnbäck. Ja. Fantastisk människa. Stort hjärta och jättestort patos och etos. Så när jag berättade för henne om vad jag hade upplevt om den här utredningen, så blev hon jätteintresserad och sa att kan du hjälpa mig? Så hon anställde mig. Under det här... Som konsult. Konsult, ja. Så jag är väl den första spåraren då som blev anställd i en brottsutredning då för advokatens räkning då, för den tilltalades räkning då. Och stöttade henne i det här. Och det var väldigt, väldigt, väldigt tufft alltså. Det var farligt också. Jag kände att det här är farligt att pilla på det här. För det här var... Det var en större kraft. Medierna var hårt drivna. Det var starkt styrning. Leif G.W. Persson åkte ner dit och styrde upp inför huvudförhandlingarna och pekade ut att det är klart att det är han som är skyldig, Nerius. Innan hade han haft en uppfattning om att det inte alls var raka motsatsen. Jajamän. Och han ansåg också att polisutredningen var bland de sämsta han har sett. Oh, fan. Så han tvärvände där. Och jag Typiskt. Ja. Jag gillar ju Leif G.W. Persson, jag jobbar upp med honom, men där får jag säga att jag blev väldigt besviken på att han gjorde så. För han... Jag är väldigt kritisk mot honom, ja. Jag förvånas inte alls. Nej. Och han hade väldigt stor effekt på domslutet där nere. Kan tänkas. Ja. Så inför huvudförhandlingen så hade advokaten Inger, hon hade 10 dagar på sig att förbereda målet. För det var bara 10 dagar? 10 dagar. Varför det? Ja, det kan man undra. 10 dagar. Och det var yppande förbud fram till då huvudförhandlingen. Så hon fick 10 dagar på sig att läsa igenom 2000 sidor förundersökning. Jo. Svinaktigt. Ja, så hon fick jobba dygnet runt och dessutom var hotad till livet, förlöjligad i pressen. Och polisen i området behandlade henne också jätteilla. De undanhöll information, de stod hånflinade åt henne när hon kom upp till polishuset och sådär. Så det var väldigt, väldigt, väldigt tråkigt. Och jag var där och försökte stötta henne så mycket. För sanningens skull, för rättvisans skull. Mm. Så
Så när huvudförhandlingen kom då, så jag såg ju, det är redan bestämt. Mm. De kommer döma honom. Och han blev ju dömd också i både tingsrätt och i hovrätten. Livstidsfängelse. Mm. Jag brukar säga att Lissabonfallet innehåller två mord. En på Lissaholm och ett justitiemord på Nerius. Mm. Han sitter resten av sitt liv i fängelse. Och jag får säga det att i begynnelsen av den här utredningen, precis när det hände, så åkte jag självmant ner dit, för jag kände att jag behöver ha svar på det här och mina starka känslor för att det här var fel. Så jag åkte ner till Blomberg, Östergötland där nere, ja. Åkte ner dit och för att lyssna av, och jag kommer ner då till kaféet där nere, och där inne så träffar jag på en kvinna som då äger stället. Det är alltså Lisas arbetsgivare, Lena. Mm. Så vi börjar kommunicera. Och hon känner på en gång att jag är en rak och ärlig och sanningsenlig människa. Så hon tar mig under armen, sätter sig ner och kallar sig, hela sin personal till sig. Och vi sätter oss och äter deras fantastiska bullar som de har där. Och kaffe. Och alla säger samma sak. Det är inte Nerius. Alla säger samma sak. De bara bekräftar precis det som jag har känt och sett också. Mm. Mm. Så med detta så blir jag ju också mer styrkt av min känsla. Känns det fel? Är det tjänstefel att inte lyssna på det här? Mm. Så de utplacerade bevisen bekräftades ju också av min känsla och av samtliga personer som jobbade och hade känt de här balterna sedan lång tid tillbaka då. Väldigt populära personer då. Mm. Så när jag får då del av den här förundersökningen genom advokaten och läser de här 2000 sidorna, så reagerar jag på just det här dokumentet från yttre befälet då, som gör en larmrapport. Som säger då så här att till 100% vet han att det här örhänget inte var där när de sökte igen. Utan det är dit placerat i efterhand då. Du behöver bara det dokumentet, så måste du göra om hela förundersökningen. Mm. Så det gjorde man inte, man blundar bara för det. Och man borde fria också på det. Ja, såklart. Verkligen. Och en annan sak som också är väldigt intressant, det är att kroppen undersöktes inte direkt. Utan polisen ville ha en specifikt obduktionsman. Obducent. Åh fan, det luktar illa också. Ja, så de väntade på att han skulle komma tillbaka efter semestern. Och när han kommer tillbaka till semestern och gör den här undersökningen av kroppen, så kan han inte säga hur hon har dött. Och jag har nog aldrig varit med om det. Mm. Att inte en obducent kan säga hur en person har dött. Dessutom vet han inte när hon har dött heller. Mm. Och hur är det möjligt? Jag kan inte förstå det. Hur mycket fördröjning var det på grund av att man ville ha den här jökan? Jag vet inte om det var en månad eller något. Han var på semester. En månad? Det är ju mycket på sommaren. Ja, absolut. Absolut. Och jag ser också i förundersökningen, det man har gjort, man har bara sökt DNA efter Nerius. Ha. Inte efter någon annan. Nej. Helt otroligt. Det är helt otroligt. Så alla de DNA-spår som finns från då en eventuell gärningsman har man helt förbisat. Man har bara letat efter DNA från Nerius. Och DNA finns bara på kläderna, inte på kroppen. Det är också väldigt intressant tycker jag. Ja. Mm. Och det är också DNA från frun och lillebror. Ja. Och då ska man gå efter den metoden då. Har man DNA på kläderna på brottsoffret, ja då ska man då bli dömd för mord. Men varför då friar man helt plötsligt frun och lillebror? Då ska väl alla åka dit i så fall. Men det gjorde man inte. Jag tror att de förstod att det skulle bli för magstarkt att sätta dit även frun och lillebror. Ja. Yeah. Mm. Så de här detaljerna är väldigt, väldigt viktigt. Och det är så jag jobbar. Jag letar efter detaljer. Jag letar inte bara efter det som stämmer, utan det som inte stämmer. Tomrummen. Mm. Och jag behöver bara en detalj. Så fortsätter jag leta efter en ytterligare detalj som avviker.
Du berättade för mig någonting om polska bilar som inte dök upp i förundersökningen. Ja, just det. Det här var ju också väldigt intressant att efter tingsrättens dom blev Linnaeus dömd till livstidsfängelse. Så pågick ju mycket, mycket hot mot advokaten då. Var det Linköpings tingsrätt eller vilken tingsrätt var? Nej, det var, var det Skara tror jag. Jag tror att det var Skara. Ja. Mm. Det ligger där, huvudstationen där. Fast jag vet, jag ska inte säga helt säkert. Det var ett tag sedan. Vad ska jag säga? Angående de polska bilarna? Just det. Efter tingsrätten där så dyker det upp en man som bor i området. Jag tror att det heter Billy Batong eller någonting sånt där. En gammal redig polis helt enkelt. Passionerad polis, bor i området. Han var känd för att vara hård i nypen men alltid rättvis. Det visade sig att han har ringt in och sitt vittnesmål. Men polisen har inte tagit upp det här inför tingsrätten. Så han hör av sig en gång till. Och det här kommer fram. Då genom att han ringer faktiskt direkt till advokaten. Och hon blir förfärad. Men varför har inte du sagt det här förut? Och då sa han att det har han gjort. Så han får då avlägga ett vittnesmål. Och han blir hotad till... I hovrätten? Ja. Först hos polisen då. Ja, okay. För det här är innan hovrätten då. Mm. Och då blir han hotad till livet först. Och, vet man av vem? Nej, det vet man inte. Jag vet inte i alla fall. Men han är ju en karaktär, tuffing, ja. Så han bryr sig inte om hotet då. Men när de som hotar börjar hota hans familj och har barn, då säger han så här, jag vill inte vittna längre. Så han hoppar av det här. Och, men blir till slut övertalad och berätta i hovrätten vad han såg. Det visar sig att när han passerar precis vid stängningsdags, då ser han en... Alltså kaféet stängningsdags. Kaféet, exakt. Och när Lisa ska sluta då ser han en svart bil stå nedparkerad där Lisa Holms moped är parkerad då. Den är nedkörd lite slarvigt sådär. Och bredvid den i diket så står en påsregistrerad bil nedkörd. Och han möter en annan påsregistrerad bil som kommer emot honom precis när han är på väg in mot kaféet, förbi kaféet då. Mm. Så det är två påsregistrerade bilar plus den här svarta bilen, så det är alltså tre bilar som han upplever har någon samverkan här. Mm. Och det tycker jag stämmer utifrån det här med om man tänker på att Lisa första gången hon åker dit, här har man tagit tillfället att då plocka henne, ta henne första gången hon åker dit. Och ska man plocka henne här utan att den märks, så måste man göra det med direkt timing. Man har gjort en rekognition. Man har rekat över den här platsen tidigare. Och så har man inte så många minuter eller sekunder på sig. För det passerar bilar hela tiden förbi det här kaféet också. Mm. Så ska man försöka ta henne, så måste man ta henne direkt och överrumplande och sen bara åka därifrån. Mm. Han vittnar om det i hovrätten, ja. Och det tas inte alls på något större allvar det här. Utan domen blir... Och massmedia har inte heller berättat om Nej. Den här vändningen, det är helt nytt. Nej, precis. Jag tror att det stod lite grann om just den här polisen då. Mm-hmm. Och att han blev hotad och sådana saker. Jaha, så, ja. För det fanns några journalister som var nyfikna som också hade en känsla på att det är något som inte stämmer det här. Mm. Mm. Så ja, då han blev dömd då, som sagt var, även i hovrätten till livstidsfängelse. Och när jag läser domen från hovrätten så tror jag att det är nog bland de sämsta domskälen jag har läst faktiskt. Och det är som skrivs som ett barn. Svea hovrätt? Nej, det här är väl Göta hovrätt. Ja. Okay. Mm. Det är som skrivs som ett barn som vill vara till lags för att vara duktig på något vis då. Mm. Och de lägger även till en detalj som tingsrätten avfärdade, det vill säga kvällen innan det här försvinnandet
det vill säga den 6 juni så var det en kvinna som var ute och sprang. Hon bor på den här gården. Och då står en man i en korsning och frågar om vägen och hon tyckte att det var obehagligt. Och hon menar på att det var Nerius som stod där i korsningen och höll på att rekognosera. Mm. I tingsrätten sa de att nej, det var inte honom. I hovrätten så sa de, jo, det är han. Han behövde inte rekognosera, han kände ju området. Ja, han bodde ju granne med det. Mm. Och dessutom är det så att när det här händer, när hon blir bortförd, så står han och röker utanför sin bostad ett par hundra meter därifrån. Och vittnet, godsägarens fru, ser detta. Men det tas inte med. Man tar inte någon vikt på det. Så han har ett vittne av att han är hemma på sin gård och står utanför. Som inte är från familjen. Exakt. Och det tar man inte ens till heller. Nej. Vilken skandal. Ja. Helt otroligt. Det, för man har bestämt sig att det är Nerius helt enkelt. Ja. Och efter det här, efter dyningen av det här så vill jag ju förmedla till andra som då har sin uppfattning klar att det var Nerius som hade mördat Lisbeholm då. Och jag märker på en del av mina för detta poliskollegor, de reagerar med förfäran, med rädsla och med aggression. De försöker övertyga mig om att nej, men det var Nerius. Så. Och jag blir dessutom påhoppad av en polis som jag inte känner, men som har valt att bli en Facebook-kompis till mig. Som går in helt plötsligt från ingenstans, var han fått det från, det vet inte jag. Han säger helt plötsligt så här, du ska passa dig för att anklaga pappan. Och det har jag aldrig varit ens inne på. Jag har inte ens nämnt det på något sätt. Men han gör en felsägning. Det är en groda som hoppar ur den munnen och blir hotfull på min Facebook-sida och hotar mig. Så, och han överöser det. Han är som en troll, vet du. Vad heter han? Han heter Oxeltoft, heter han. Sitter i Stockholm? Eller? Sitter i Stockholm och jobbar på NOA. Har en underrättelsetjänstbakgrund också. Ja, typiskt. Ja, jag visar upp det för några kollegor och de blir helt förfärade när de ser vilken text han har skrivit. Mm. Han går in och liksom försöker tysta mig där. Så jag får till och med blocka honom på Facebook. Helt otroligt. Han är ja, väldigt, väldigt. Så det är jättemärkligt. Och kort tid efter det här så släpper jag det. Det börjar bli för farligt. Jag slutar engagera mig här helt enkelt. Så får jag ett samtal ifrån medierna heter de. P1 medierna. Och P1 medierna, det är ett granskande journalistiskt program som då ska undersöka journalister. Mm. Och då är det så nämligen att på sommaren där 2015 så blev jag intervjuad av TT som ett hemma hos program så där. Jag ville ställa lite frågor om Tracker School som mitt företag är. Det var intressanta med indianer och spåning och sådär. Och den TT-reportaget lades ut på TT och i 20-tal rikstidningar efteråt. Då. Det gjorde till och med en liten videosnutt. Det var jättetrevligt. Inom ett dygn så var det återkallat det reportaget i 20 tidningar. I 20 tidningar? I 20 tidningar. Det har aldrig talat. Nej, jag har aldrig varit med om det. Helt otroligt. Och det var helt alltså mainstream, gulligt familjereportage. Fast ingenting konstigt i det. Så jag ringde upp och frågade journalisten sådär, men varför är det återkallat? Jag förstår inte. Och journalisten sa, jag förstår inte heller, vi är jätteförvånade. Och det de hade lyckats få tag i information då, det var att den jourhavande chefsredaktören hade stoppat den. Och varför, det sa man inte. Utan det de förstod, det var att jag hade i den här intervjun sagt att på frågan om jag använt det här i verkligheten då. Då sa jag i helikopterrånet och i Lisaholmfallet. Bara ordet Lisaholm gjorde att man stängde av den här artikeln. Så då stängde man av den i TT. Och då kände jag också att det här är farligt att hålla på och prata om Lisaholm. Ja. Ja. Och så när P1, medierna ringer upp mig. Och då, jag hör på dem att det här är någonting annat.
Så jag sa, ja Conny, det här är väl konstigt det här med att TT drog in din artikel. Är inte det konstigt? Vi ville undersöka det här. Kanske så att TT har gjort något fel, sa de. Så intervjuade de mig på telefon. Och sen klippte de ihop det. Och sen så när det sändes i P1-medierna så var det en ren karaktärsmord av mig. Typiskt. Ja. Typiskt svenska med medierna. Ja. Och då hade de lagt upp att jag var en hokus-pokus skola som var flummig och som höll på med alternativa metoder som inte visste vad jag höll på med och inte egentligen hade någonting att prata om i Lissabonfallet. De hade också intervjuat en yttre befäl i Lissabonfallet och frågat honom om han visste vem jag var. Och det visste han ju såklart inte. Och det använde man ju då i det här för att helt förlöjliga och karaktärsmörda mig då. Och jag anmälde dem till granskningsnämnden, men det här lades ju bara ner. Nej, granskningsnämnden är ju så extremt oseriöst. Ja, visst, verkligen. Och då var det ytterligare steg. Och ligger på den här nivån att jag får inte prata om Lisa Holm. Medierna går in och styr. Då handlar det inte om någon enskild gärningsman som har mördat Lisa Holm. Då är det på en helt annan nivå. Ja. Om man kan styra över medierna. Och... Såklart. Ja, exakt. Du är ju nu proffsutbildad bland annat hos indianer i USA för att lägga pussel på spår. Hur ser ditt spår ut? Hur ser ditt pussel ut där? Ja, precis. Vem misstänker du? Ja, jag ser ju riktningen bara. Var spåren tar vägen någonstans. Det är som när jag undersöker ett fotspår så ser jag i fotspår var nästa steg har tagit vägen. Men sen kan jag inte se längre än, jag kan se bara ett spår i taget. Och först var jag väldigt misstänksam mot de som bodde där i området. Det finns många som är väldigt konstiga i området. Så man ska veta att Blomberg är liksom en gammal adels- och kunglig bygd. Där finns gott om herrgårdar och slott. Olof Skötkonung hade ju sitt slott där också. Och kungen är där och Leif G.W. Persson är där och jagar och... Det är en liksom en som en scen ur Stig Larssons böcker, teologin där. Mm. Och i det här området, kommunen där som ligger bredvid, det var ju första kommunen i Sverige som valde in nazister i kommunstyrelsen, Svenskarnas parti. Liksom. Mm. Så det finns en väldigt polariserande, gammal, hierarkisk attityd där. Mm. Och vad jag har sett då det är att det är stor tystnadskultur i det här området. Man säger inte så mycket, man håller facet, man är tyst så att säga. Så jag hade spår pekade på några av dem som bodde där i området också. Jaktledaren där till exempel, som på gården där är också väldigt otäckt människa. Han var ju Carolas förra pojkvän, han kallas för björnjägaren och var ganska, ska jag säga... kränkande mot kvinnor och sådär. Han var också en typ som jag tyckte var intressant och som man skulle undersöka. Men ju längre tiden har gått och ju mer jag har fått lite perspektiv på det hela så ser jag att det här måste ligga på mycket, mycket högre nivå. Mm. Och då pratar vi kanske internationell nivå, vi pratar kanske underrättelsetjänst, vi kanske pratar ja, någonting sånt där. Och speciellt när pappan är så orolig för sin dotter och har tagit sådana steg för att skydda sin dotter. Och som var i KSI också. Ja, jag vet inte vilka. Jag tror att han var med i SSI. Ja, precis. Sektion för särskilt inhemlig. Ja, eller SOG tror jag att de heter. Och jobbar med underrättelsetjänst. Alltså var i alla fall en av de viktigaste... Ja. Kärnorna i den militära underrättelsetjänsten, de mäktigaste grupperna. Exakt. Och under tiden jag fortsatte undersöka och titta på det här så visade det sig att när jag pratade med dem som bor i området, Lisa försvinner på söndagen den 7:e, måndag morgon, den 8:e, klockan 9 på morgonen, då landade en Black Hawk-helikopter. Va? Mitt vid Blomberg. Oj, oj, oj. Så då är det inte bara en flicka som har försvunnit. Då skickar militären in en svart
eller mörk i Blackhawk-helikopter. Man landar, man urnäslar och man har fyrhjulingar, man söker och man undersöker. Mycket intressant. Ja. Och det är bara militär som hittar. Det är bara militär som är effektiva. Poliserna gör ingenting. De här lantispoliserna, med all respekt, finns ju bra sådana också, men de här hänger inte alls med. Utan det är militärerna som driver på det här. Som gör alla undersökningar, som hittar allting. Men formellt får de inte göra det. Nej. Det är polisens uppgift. Jajamän. Det här är en polisutredning. De får inte göra det, helt enkelt. Och det är också militären som hittar kroppen. Men då har man gjort om nämligen, så att flera av de här kollegorna, de har gått in i så kallad missing people. Så flera poliskollegor? Nej, militärkollegorna. Mm. Ja, så flera av de här militärerna, de har helt plötsligt dragit på sig de här missing people-västarna. Mm. Och det är de som hittar kroppen också. Mm. Så hela tiden är det på den nivån. Och jag tror ju att det är någonting som pappan har blivit utsatt för här. Och han har fått kollegornas stöd såklart. Pappan har ju varit utomlands också. Han har ju både varit i Mali och Afghanistan. Mm. Och dragit på sig en stor hotbild, kan jag tänka mig också. Mm. Har du någon misstanke vem som har planterat de här falska spåren, typ det här örhänget? Ja, det är ingen bondpojke i området i alla fall, det kan jag säga. Mm. Och jag som är expert på spår, alltså jag såg ju kriminaltekniska fotografierna från undersökningen av ladan. Jag är helt övertygad att Lisa har aldrig varit i den här ladan. Mm. Man har planterat. Och då kommer polisen fram till då att hon har blivit hängd på väggen, på en kaklad vägg då. Och det är liksom snöre som hänger fast i en plaströr. Alltså det går inte ens att hänga ett plaströr, det är löjligt. På den här väggen, vid det här så kallade hängningssnöret då, så sitter det ett långt hårstrå från Lisa Holm på väggen, på kakelvägg. Då kan man undra så här, hur kan ett hårstrå fastna på en kakelvägg? Och när jag tittar lite noga, då är det inte fastna på vägg, utan då är den instoppad i ett hål i väggen så här. Mm-hmm. Så att den liksom instoppad så, för att den ska hänga kvar på väggen. För att man ska kunna hitta den, för man hittar inte typisk den. Typisk plantering. Ja. I rummet bredvid, som man kallar för slaktrummet då, där den här jägaren har slaktar djur och sånt där. Där hittar man ju Lisa Holms hår på en slaktbänk som är helt rentvättad då. Men hennes hår är utlagt så här. Så. Serverat. Där. Mitt på. Alltså det är så dumt. Så den som lägger ut det här spåren har blivit lärd att man måste lägga ut spåren för att andra människor som inte kan spåra, de ser inte. Man måste hjälpa dem för att se. För mig är det ju ett fejkat spår. Mm. Håret kan inte landa så. Håret kan inte landa så. För det är en rörelse. Jag letar efter rörelser. Så allting är bara fejk då. Så det måste vara professionella, ja, mörkläggare. Ja, det är det. Och falskspelare. Ja, absolut, det är det. Mm. Och att de har tillgång till det här stället då hela tiden. Det har ju varit avspärrat där. Ja, just det. Ja. Det har ju avspärrat. Mm. Så de har ju varit där under tiden. Mm. I efterhand liksom. Och det här när polisen börjar hitta alla de här hårstrån och allting, det är ju flera veckor efteråt. Flera veckor efter alltså. Mm. Då börjar man spärra av på nytt. För man har lämnat ladan lite grann, lite hulvenbuller och sådär. Och sen gör man helt plötsligt en ny undersökning flera veckor. Och då hittar man örhängen, man hittar hår, man hittar hudavlagringar och man hittar en tejpbit. Som då skulle suttit på Lisan. Massa grejer hittar man helt plötsligt. Mm. Alltså det är så uppenbart. Mm. Det är så uppenbart. Mm. Och det var därför också den här ytterkommissarien reagerade starkt också. Ja. Har du några andra spår som skulle kunna visa på någon underrättelsetjänst eller något sånt? Alltså, det här är ju helt öppna källor. Alltså, precis under den här tiden då Lisa försvinner och blir mördad, så framkommer i medierna att en svensk underrättelseofficer blir gripen för att han har hotat andra kollegor
och utgett sig för att vara en, jag vet inte om det är att han ska vara rysk eller någonting sånt där. Så det har pågått någon form av operation här. Där alltså en svensk underrättelseofficer har utgett sig vara en utländsk spion för att hota då svenska kollegor. Och det här finns alltså i medierna då. Det var då sommaren 2015. Ja, exakt, precis. Pågående samtidigt alltså det här. Så någonting pågår här alltså. Jag vet ju att underrättelsetjänster världen över, de gör ju sån här false flags operation för att man ska vilja få folk att tycka saker. Man vill kanske påverka de här officerarna för att hålla tyst eller för att driva dem emot, kanske mot ryssarna eller jag vet inte vad. Någonting sånt där då. Och då plockar man en officersdotter. Och det här går ju verkligen in i hjärtat på soldaterna. Det är klart. Här slutar man ju lederna verkligen och då jäklar. Så det pågår ju hela tiden så operationer och jag såg också på nätet att inte långt därifrån så var det en avrättning. Några mil söder om Blomberg. Och det var en PLO-palestinsk man som blev avrättad i sitt hem. Och tidningen skriver att det var en assassin som var där, ett team som var där. Ja, och de tror att det var Mossad som hade varit där och mördat dem. Och vilket år var det? Det var samtidigt. Samtidigt? Ja, var kort efteråt. Jag tror att det här hände, tror jag, augusti. Intressant. Om man misstänkte Mossad. Ja, tidningen misstänkte eller så de intervjuade anhöriga till den här av. Så. Minns du vilken tidning det var? Nej, jag googlade på just yrkesmördare och avlivningar och såna saker. Så det dök upp där. Alltså, jag är ju väldigt tränad från Estonia-fallet. Ja. Och min första tanke var med Lisa Holm. Det måste hänga ihop med pappan. När pappan är en sån här kärnverksamhet för den militära underrättelsetjänsten, då hänger det ihop med det på något sätt. Men eftersom militära underrättelsetjänsten spelar stor roll i Estonia-fallet också, och jag har träffat många där. Ja. Men sen har jag liksom släppt det där och inte tyckte det var så intressant. Vad har du för indicier eller spår som knyter ihop mordet till pappan, att pappan på något sätt skulle straffas eller hotas? Ja, alltså jag kan ju bara bekräfta och förstå det jag ser och hör, så att säga. Om man tittar på ordet veta till exempel. Veta kommer av latinska ordet vidi som betyder jag ser, alltså jag vet. Och det jag vet, det är ju också hur han har agerat under den här tiden då processen har pågått. Han var väldigt aggressiv och han varit... Det finns uppgifter på att han har varit i häktet och besökt Nerius när han var anhållen, till exempel. Trots kontaktförbud? Ja, absolut. Ja, han har kontakter. Han har varit där inne och tittat på Nerius då. Och dessutom under hovrättens huvudförhandling så säger Inge, advokaten, att det är ju bara militären som hittar det här. Så det här är en militär operation. Då ställer sig pappan upp mitt i salen och skriker ut Inger, advokaten, och säger bara, du har fel, skriker han bara. Han alltså överreagerar. Och det tycker jag också, det är en detalj som bara får mig att tänka, men det här stämmer inte. Det är någonting. Så de spåren pekar ju som sagt på att han är utsatt för någonting. Alltså. Man har plockat hans dotter för han ska hålla tyst. Jag tror det. Och jag tror att det pågår något slags krig här, någon underrättelsekrig här, där de här patrioterna försöker bevara Sverige och skydda våra egna intressen och är starkt utsatta för annan påverkan. Och det var därför jag tror också att militärerna, de tog helikopterna, de tog all utrustning dit, och det där handlar mer än mordet på Lisa, det handlar om någonting annat. Jag tror det. Jag vet inte, men jag kan bara
Jag ser de här detaljerna. Alltså, med min Estonia erfarenhet och annan erfarenhet, det är väl ingen som kritiserar Mossad så pass mycket i Sverige som jag gör. Mm. Och det beror på att under min Estonia-utredning, jag tror det var 97 eller 98, när vi hade hittat alltså, Johan Ritterstolpe, min teknisk expert, hade hittat på dykbilderna från Estonias vrak december 94, tre månader efter förlisningen, två sprängladdningar som inne hade gått av och försökte placera det i svensk media. Det gick ju inte. I estnisk och tysk media tog sig det upp, men inte i svensk media. Nej. Då fick jag kontakt med folk från Muste, militärunderrättelsetjänsten i Sverige. Ja. Och de berättade bland annat för mig att när de hade gjort Palmemordet utredning i sina kammare, då hade de kommit fram till att Mossad, alltså formellt Israels underrättelsetjänst, men egentligen bankhuset Rothschilds underrättelsetjänst, hade kidnappat den svenska polisen sedan 80-talet. Ja, okay. Och de tyckte att Mossad med dessa kidnappade poliser bildade en stat i staten. Och hela tiden skadade Sverige. Och att de var en fara för Sverige. Och sen har jag forskat vidare och sett att redan under andra världskriget var den civila säkerhetspolisen i Sverige under Gestapo-kontroll, alltså främmande makt. Sen när Hitler förlorade, då tog CIA över och bildade då det här Staying Behind alla gryningnätverket och så vidare. Men den militära underrättelsetjänsten under Peter Schön under andra världskriget och efter andra världskriget har alltid varit under svensk kontroll. Okay. Även på den tiden när Estonia sänktes och när man därefter pratade med mig var det under svensk kontroll. Okay. Och numera anser jag att man har lyckats från främmande makt också få den militära underrättelsetjänsten under främmande kontroll. Okay. Vilket bland annat yppar sig genom att ungefär 70% av mostfolket är civila, inte militära längre. Just det. Och där ser jag ett samband. Att möjligtvis pappan till Lisa Holm skulle tryckas ner för att få den slutliga kontrollen även över den militära underrättelsetjänsten i Sverige. För att helt förslava Sverige. För de här mörkläggningsåtgärder och falska spår påminner en hel del om Estonia-fallet där det också skedde. Där polisen spelar falsk roll och där åklagarna inte sköter sig. Alltså, det här är för mig helt klart en underrättelseoperation. Från högsta ort, från utländsk ort. För de svenska underrättelsetjänsterna, de har inget intresse och kan inte göra sådana här starka saker. Och de kan inte påverkar domare och journalister, och där kommer man in i ett extra spår med mind control, teknologi som går in i folks hjärna och styr över, och den är också under Mossads kontroll sedan några år tillbaka. Den var tidigare, var det militären, svenska militären och KI, Karolinska institutet, som hade ett samarbete där, och det har också tagits över. Och därför är det extra intressant att till och med en tidning då misstänker Mossad för det här palestinensamordet, vilket naturligtvis passar väldigt bra. Och hela den här mörkläggningen med P1 Media och allt det där, det matchar in i den stora bilden. Så för mig är Nerius också fullständigt oskyldig. Efter att jag nu, tack vare det, har djupdykt lite grann i det här tittat lite i det här. Och så det är hög tid att vi startar en diskussion om det här justitiemordet, så att den här oskyldige blir friad. Han sitter ju i Litauen nu. Vet du vad den största CIA-stationen är i Europa? I Litauen. Så jag blir inte förvånad att de har ändrat hans dom till livstid. För CIA och därmed också mind control, de har våldtagit hela Baltikum. Det ser jag också på Estonia-fallet. I början
94 och framåt några år, då var det ärlig rapportering om Estonia. Mm. Men sen köper Schibsted upp estniska medier och så vidare och Bonnier. Och plopp, så blir det samma lön som i Sverige. Ja, okej. Okay. Ah. Så, och hela finanspolitiken, att de går med i euron och så vidare. Mm. Tyvärr har de baltiska länderna fullständigt förtryckts nu av främmande makt och framförallt CIA och Mossad. Ja, just. Så det matchar också ihop. Ja. Och det är väl därför man har tagit ner just för att man vet att man kan liksom också påverka hemlandet på ett negativt sätt. Mm, just det. Mm. Så det är en jätteskandal. Ja, det är det verkligen. Och att iaktta de här detaljerna, så ger ju det också bevis om att det är så manipulerat. Jag menar, de här gärningsmännen som då jobbar i mörkret, de gör ju bara bort sig själva. För de anstränger sig bara mer och mer för att mörklägga. Och ju mer de försöker mörklägga, ju mer sanning kommer ju fram också. Ja, precis. Mm. Och jag, som jag ser den här pappan då, jag bedömer honom som en sann, alltså en hedersman, en stolt svensk officer som gör rätt. Och jag tror att det är en man som säger mycket sanning, så att säga. Och det kan vara så att han har sagt för mycket. Och därför så ser man till att tysta honom helt enkelt. Mm. Jag studerar ju flera fall och ser om det hänt andra officerer. Det har ju hänt i USA. Officerer som har avslöjat CIA narkotikasmuggling till exempel. Mm. Då har de ju mördat hela hans familj. Mm. Och satt honom som skyldig också. Mm. Så jag kan tänka mig också att det kan vara så att mordet på Lisa gjordes. Och sen så skulle man anklaga pappan för mordet. Också en variant. Ja, för att verkligen sätta dit honom. Men kollegorna fattar detta. Så de går in och räddar honom. Och sen sätter de dit den här ner i sitt ställe. Ja. För att de vet att det är en operation. Mm. Så det finns fler sådana spår som man behöver undersöka i så fall. Men, men jag ser ju den här pappan då som en hedersman som inte kan hålla tyst om sanningen, utan han som, precis som under rättegången, bara skriker rakt ut och liksom, man kan inte hålla tyst. Och är man i den underrättelsevärlden och får se mycket också olagligheter där det handlar om narkotikasmuggling och människohandel. Jag menar, Sveriges militär har ingenting i Afghanistan och i Irak och så vidare att göra, och det som nu kommer fram är att de så småningom också fattat att de ska bara säkerställa att USA kan smuggla knark. Ja, exakt. Det går ut på. Ja, exakt. Men vad för mig är också väldigt avslöjande i Lisa Holm-fallet, det är Leif G.W. Perssons beteende. Mm. För jag är en av få som har kritiserat honom väldigt hårt. Mm. Därför jag fick veta av en agent från militärunderrättelsetjänsten när Knutby hände. Mm. Som sa till mig, vet du att Leif G.W. Persson bodde i Knutby? Han har precis flyttat därifrån efter morden. Okay. Mm. Och för mig har Leif G.W. Persson därför knutits till detta. Och Camilla Kvartoft ställde honom till svars om det där i en sändning Veckans Brott, och då fick han sån här reaktion. Okay. Det var jätteobehagligt berört att han hade bott där. Okay. Och för mig var det en mind-control-operation. Mm-hmm. Och då misstänkte jag ju att Persson på något sätt haft en styrande roll i den här mind-control-operationen. Okay. Och jag misstänker honom därför brott helt enkelt. Mm. Och för mig, när han sa någonting om Kennedy-mordet och The Magic Bullet och tyckte att den kan nog stämma i Veckans Brott. Mm. Alltså, han är ju en av Sveriges mest begåvade hjärnor, Leif G.W. Persson. Om han gör sådana här faderullor, det betyder att han är kontrollerad av underrättelsetjänst. Det är en väldigt intelligent man. Oh, ja. Och det är lätt, och oavsett hur intelligent en person är, så är det för mig lätt att höra när någon ljuger. För ju intelligentare en person är, ju intelligentare och krångligare blir det också lögnen. Och då måste man hålla koll på alla sina intelligenta lögner också. Mm. Och det är ju så att, som vi pratade om tidigare också, att sanningen är ju, ligger vilandes i själen.
Och själen uttrycker det genom hjärtat, så att säga. Och när vi är i vårt hjärta, när vi följer vårt hjärta och inte låter oss bli kidnappade av den här vänsterhjärnan som också är rädslostyrd, så kan vi se igenom de här manipulationerna. Mm. Och det har gjort mig väldigt framgångsrik och effektiv vad det gäller att spåra och finna sanning. För jag använder endast hjärnan som en extra resurs, men huvudsinnet är mitt hjärta. Det kan men inte påverkas med mind control. Hjärnan Nej. Kan. Ja. Och det, du sa ju att Leif G.W. Persson i början var väldigt kritisk mot det hela. Ja. Så plötsligt svängde. Ja, helt om, 100%. Och då har de uttryckt på honom. Ja. Därför jag ser också i hans beteende, ju äldre han blir, att han ångrar väldigt mycket vad han har gjort. Mm. Och försöker gottgöra. Mm. Han har varit väldigt modig mot Dan Eliasson till exempel. Ja. Grillat honom i Veckans brott. Mm. Och många andra saker där jag märker att han försöker byta sida och komma ifrån de negativa krafterna och göra så gott som möjligt. Jag tror att han har blivit kidnappad under alla dessa år. Han har ju befunnits på den högsta beslutsfattande nivån i Sverige under så lång tid, och det finns säkert många hållhakar på honom där han har haft det tufft med alkohol och sådana saker också. Så det kan jag mycket väl tänka mig. För han har ju ett gott hjärta, det är det jag gillar hos honom. Det tror jag också. Ja, jag gillar ju honom, att han har ett mod och han har ett hjärta och på rätt vis och sådär. Sen... Han hade en bra pappa som förebild också. Okej. Okay. Mm. Och när jag fick de första uppgifterna om mind control här i Sverige, när jag startade YTV 2011 i mars, då kom flera av de här svenska offren och sa, ja, och Leif G.W. Persson har också klagat över röster i huvudet. Okej, okay, ja. Och det, då har de också påverkat honom förmodligen med mind control. Ja, okej. Okay. Mm. Så fallet stinker med Lisa Holm. Och det är dags att hålla upp det igen och befria den här stackars Nerias. Ja. Och sätta dit dem som verkligen har gjort det. Ja. Vilket ju förmodligen är en omöjlighet eftersom de är utländska agenter. Det kommer aldrig åt dem. Ja, inte i dagsläget. Jag kollade upp det här med polska bilar också. Jag tyckte att... Billy Batongs vittnesmål var ju väldigt intressant med polska bilar. Då vet jag ju när jag googlat fram det här att Polen var tidigare, när det var med Warszawapakten, så var den ju använt många gånger för just sådana här operationer med mord. Och de har ju då fortsatt i Polen också nu i NATO att vara en sån styrka att göra sådana här operationer. De är väl hemskt förtryckta av CIA och man placerar ut raketer mot Ryssland och så vidare. Mm, just det. Ja. Så det finns en historia från Polen också. Mm. Där, Ja, vill du avslutningsvis säga någonting? Ja, jag skulle vilja säga det att människor har sanningen i sig. Och det är enda sättet för oss människor att återta våra egna självständiga och lyckliga liv, men också återta vårt land från den här massmediala psykologiska propagandan som vi har här. Och jag vill verkligen att människor återta sitt hjärta, att följa sitt hjärta och börja jobba med att ställa frågor och inte låta rädslan styra. För rädslan är det som idag är det mest användbara, kraftfulla medlet att styra människor. Yeah. Är vi inte rädda så går vi inte att styra oss, utan då har vi tillit och leda vårt liv i sanning och från hjärtat, så kommer vi finna mycket större potential i det här livet också. Stort tack Conny för ditt mod och det väldigt viktiga och intressanta intervju. Tack Henning, jättefint att få träffa dig.